Okej, välkomna till ännu en lunchklubb. Idag är det den 29 mars och igår kom det en undersökning som SOM-institutet levererat. Man har intervjuat ganska mycket folk. Man har kontaktat 3750 stycken i Sverige. Och då har man fått 48% svar, det vill säga någonstans runt 1700 personer har svarat, och det är ett ganska bra statistiskt Ja, underlag. Och då visar det sig att det är en jättestor andel som anser att det är rätt att inskränka demokratin, åtminstone tillfälligt, för att kunna åtgärda olika samhällsproblem. Och det här har vi ju synpunkter på givetvis, va? Jag vill bara ta en till grej innan vi går igång här. Frihetsnytt, som artikeln finns på, de har kontaktat en av professorerna här i Uppsala universitet för att förtydliga hur de har ställt frågan när det gäller inskränkningar av demokratin. Om det är det hela demokratiska systemet eller vissa delar, ställer man frågan. Och då svarade den här professor Sten Widmalm så här: vi använder demokrati som ett övergripande begrepp eftersom vi förutsätter att folk känner till skillnaden mellan demokrati och diktatur. När vi pratar om inskränkningar räknar vi in sådant som bland annat möjlighet att kunna rösta i allmänna val samt mötes- och demonstrationsfrihet, svarar han. Okej. Okay. Alltså, de har ju ställt frågan väldigt svävande. Ska demokratin kunna pausas, har man frågat, för att lösa samhällsproblem? Frågetecken. Och så är det då på 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika områden man har fått svar. Och jag kan lägga upp den bilden nu så ser vi resultatet här. Det är ganska hårresande. Vi gör så där och så klickar vi där och så sen så säger vi så där. Så kommer den upp så ska jag förstora den lite grann. Den är ändå ganska liten. Där kom den, va? Och då har man de här sex kategorierna: pandemi, klimat- och miljökris, grov brottslighet, finanskris, integrationsproblem och könsdiskriminering. Och könsdiskriminering var det bara 40% då, som tyckte att då kan man strunta i demokrati. Men pandemi, strax över 70% här. Klimat- och miljökris, strax över 60%. Vad säger du, Öystein, om detta? Ja, jag har ju sagt länge att svenska folket är det mest naiva i världen, va? De är grundlurade, de är hjärntvättade och jag vet inte, jag hittar inte tillräckligt mycket epitet. Alltså, va? Och ibland känner man så här, tyvärr får jag säga, tyvärr. Fan, alltså, jag gjorde inte fel som lämnade Sverige. Va? Jag ska fortsätta kämpa för Sverige, va? Jag ska inte vara någon sorts jävla smitare. Va? Men titta på de här siffrorna. Det är som du säger, det är ganska stort statistiskt underlag, 1700 personer som har svarat på det här. Va? Det är mer än vad man brukar ha i SIFO och liknande. Det brukar vara typ 1000 och Tusen liknande. elva hundra brukar det vara. Ja, och det här är liksom, jag kommer ihåg också den här, vad heter han, som gick runt på stan och intervjuades, Sverigebilden. Sverigebilden, ja, under pandemin. Och det var ju för sig bara löst på stan så här. Tycker du man ska kunna typ tvångsvaccinera folk som vägrar göra det i den här delen? Och det var ju väldigt många som svarar ja, det borde man faktiskt göra. Och redan då reagerar jag på, vänta nu, vad har hänt med vårt folk? Har de tappat besinningen vad gäller demokrati? Och det här stödjer ju det faktumet. De har lyckats, de här som vill ha diktatur, som har egentligen, vi har ju det egentligen, de förstår inte folket. Och som forskarna säger här också, de här två som har gjort den här studien, och att de vad menas då med det här med diktatur och demokrati och liknande? Alltså, ja, vi har utgått från att folk har förstått, kan den övergripande förklaringen, va? Men det är ju det de inte kan. Sverige lever i det man brukar säga en demokratur. Alltså, man tror att man lever i det, och det här utnyttjas. Och det här faktumet att man ska pausa, det vet vi, de har pausat vår grundlag också vad gäller yttrandefrihet, va? Ett par steg de senaste åren.
Och det visas ju mer nu vad gäller pandemin, va? De har ju haft tokfel, de som har sagt att vi borde göra det här. Och det kommer jag har lagt ut den sista veckan mycket avslöjande fakta om det här. Det kommer mer och mer ju längre tiden går. Och det innebär ju då att tillskriva, att göra sig av med demokratin och lägga dem i händerna på korrupta människor som egentligen då en del av dem vill till och med minska jordens befolkning då med x antal, tiotals procent, kanske 80%. Och allt annat vad gäller just bara själva korruptionen, det är ju livsfarligt. Och jag menar, människor har ju kämpat för demokrati. Vad säger LO om det här, facken? Man har kämpat för demokrati, allmän rösträtt och liknande, va? I flera hundra år. Nu så säger en del människor, de har tydligen inte lärt sig ett skit av läxan, att det här, de har tydligen totalt tilltro till korruptionen i samhället, som säger då exempelvis att polerna kommer att smälta, vi kommer att svämmas över, de har sagt i 20 år, vad gäller pandemin, vi kommer dö som flugor, de som inte vaccinerar sig, vad är falskt, det är tvärtom. Och vad gäller finanskrisen, de har inte sett slutet än då, va? Grov brottslighet, ja, det är bara ett enda stort misslyckande. Att göra inskränkningar där, ja, det har vi sett avspeglas då i bland annat de rapporter som kommer från Must och från Säpo. Där man då de är politiskt korrekta när de hävdar att ja, det är ett hot mot demokratin, säger de. Men det är egentligen ett hot, alltså yttrandefriheten skulle vara ett hot mot demokratin. Men det är egentligen ett hot mot diktaturen som vi har i Sverige. Ja, precis. Det fattar inte folk. Det är ganska intressant också. Professor i etnologi Karl-Olof Arnsberg har kommenterat resultatet av den här undersökningen. Och han är ju akademiker, han med. Va? Men han säger så här bland annat, att slutsatsen av resultatet blir att varken politiker, journalister eller väljare är intresserade av demokrati som ett fungerande system. Däremot så frågar du folk om de vill ha, på ett retoriskt plan då, om de är eniga om att demokrati måste bevaras. Ja, säger folk, det är klart vi ska ha demokrati, men vi kan inskränka den. Ja, då har vi inte demokrati. De fattar inte det. Nej. De fattar inte grunden för demokrati, grundfundamentet. Och jag menar, jag tycker att Karl-Olof Arnsberg, han har skrivit många bra böcker, han har alltid haft kloka, genomtänkta synpunkter, va? Och därför har han blivit stigmatiserad också av PK-eliten, va? I väldigt hög grad. Men det är det här och hans bakgrundskunskap och hans förflutna, akademiska förflutna också, va? Det gör att han är en guru egentligen. I min värld så är han det. Det är upp till var och en att bedöma. Men han måste ju känna sig väldigt deprimerad och orolig över situationen, va? Han uttrycker sig här ganska diplomatiskt, va? Men det är han är ju väldigt diplomatisk. Det är likadant när han gör kröniker på Sweb TV och andra forum och artiklar i tidningar och sådär. Han är väldigt lågmäld. Ja, men man får ju läsa mellan raderna. Man får ju läsa mellan raderna, va? Det han egentligen säger, va? Det har en kraft som är betydligt större än själva orden i den mening som han uttrycker. Mm. Det kan man ju säga, det är klädsamt att vara lite återhållsam på så vis, va? Och det ökar hans trovärdighet, tycker jag. Ja, men det här är ju någonting som jag har sagt under flera års tid, va? Och det blir bekräftat här, men det är inte desto mindre så är det ju fasansfullt. Vilken tanke! Alltså, man tänker på så här, evolutionen, jag får såna hisnande perspektiv, liksom, så här. Vad hände, vad gick fel, vad skulle Einstein ha sagt om det här med, och så vidare, va? Människan som ett djur, va? Det går upp, och varför dog Maya-kulturen och egyptiska faraonerna och deras riken, varför dog det ut för? Och så vidare. Det är sånt som börjar uppenbaras för mig nu, va? Jag tänkte, kanske det var någonting åt det här hållet, va? De tar sig sådana friheter så folket står och applåderar och tycker liksom att ja, gud, vilken god idé att vi inte ska få uttrycka oss längre. Alltså det är wow, säger jag bara. Han jämför även då Arnsberg här, han jämför även det här med Sveriges NATO-ansökan. Ja, exakt. Politikerna bestämmer att vi ska ansluta utan att fråga folket.
Och det är inget som protesterar direkt i någon större utsträckning. Jaha, vi ska bli krigförande nation med kärnvapen på svensk mark. Okej då. Okej. Bra, bra. Snacka naivt. Och jag menar, jag tänker i alla fall, det kanske du, jag vet inte hur vi gör, men jag, vi har sagt att det är en artikel som jag hämtar härifrån nu, som är mycket bra tycker jag, från Frihetsnytt. Va? Ja. Det är Viktor Eriksson där som har skrivit artikeln. Då, men, och det kan jag tillägga att prenumerera på Frihetsnytt. Alltså. Ja, det, gör det. Det är 45 kronor i månaden. Jag tror att ni kan få någon special, eller att det är specialpriset om man uppger lunchklubben eller något sånt, jag vet inte. Ja, den prenumererar såklart jag på också. Både Viktor Eriksson där och Carl Lundström och flera andra som skriver där verkligen satt sig in i frågorna på ett riktigt bra sätt, och det är alltid intressant att slå upp den tidningen. Ja, de tar upp sådana frågor som mainstream media. Ah, det här skulle de aldrig skriva om mainstream media. De skulle aldrig, det kommer säkert att finnas en rapport i mainstream media, det vet jag inte, jag har inte kollat dem idag. Det kommer säkert att finnas någon kommentar på det här som institutet. För det fanns ju någon på det fanns ju någon på DN som hade, alltså inledningsvis i den här artikeln som jag länkar till då, så var det ju faktiskt en debattartikel i Dagens Nyheter som, där de skrev de här statsvetarna Sven Wibom och Thomas Persson vid Uppsala universitet, va? Resultatet av den här undersökningen. Va? Sen har det presenterats av Sånginstitutet också, som du säger. Va? Men allt det här finns i artikeln. Va? Och nu ska jag inte jämföra med DN. Va? Nu råkar de få in en grej som var egentligen blottad. Men att, man kan säga så här att det är förvånansvärt lite som de här två forskarna ifrågasätter vad gäller svenska forskningsbundet. De redovisar i princip bara resultatet. Ja. Det får man väl ha respekt för. Man kan ju också ställa sig frågan om de är tillrättalagda. Eller, alltså, man brukar ha en slutkommentar ibland. Jag har inte läst själv hela rapporten i och för sig. Men jag ska nog fan göra det, för det var mest hårresande jag har hört på länge vad gäller Sverige då, dess befolkning och dess syn på sig själv och demokratin. Det är ingen rolig läsning, alltså, kan jag tänka mig. Nej, men Arnsbergs syn på det hela, den är ju väldigt, ska vi säga, diplomatisk. Han säger så här, om man ska ta den mer begränsade frågan om vi på grund av angelägna samhällsfrågor bör ta genvägar för att komma till rätta med problemet, alltså genvägar, oaktat att vi då i praktiken inte längre har demokrati i Sverige, så är svaret att det har vi inte. Skälet till att våra politiker och opinionsbildare saknar insikt om problemets rätta natur. Ja, det är helt rätt. Och därmed så kan man ju heller inte, om man är lite så här, förstår sig på här och har satt sig in lite och skrapat på ytan lite grann som medborgare, va? Förstå att det är därför man inte kan lyssna på politikerna, experter. Det är bara att titta på exempelvis SVT eller tidning, det är mainstream media. Va? Det är samma individer som hela tiden uttalar sig. Det finns ingen opposition i princip, ingen avvikande uppfattning. Va? Och det är därför man kan lita på dem. Och det är det första, tycker jag, iakttagelsen som borde ha ramlat ner då hos de flesta människor som liksom tänker lite självständigt. Men de gör inte det längre, de tänker inte självständigt. Men de blir ju matade från mainstream media och politikerna med samma visa. Va? Med en bandspelares envishet. Va? Så är, alltså det är klimatfråga och det är oj. Nu var det faktiskt en folkomröstning i Berlin i helgen där det blev nej. Politikerna har gått ut och sagt att Berlin ska vara koldioxidneutralt, tidigare lägga det till 2030 och inte 2045. Mm. Det blev ett rungande nej bland Berlinborna. De har redan insett att de betalar hemska summor för energi, och det är brist, det är ekonomiskt kaos i Tyskland. Den före detta ekonomiska motorn inom EU, den är helt stukad på grund av dessa Die Grüne som har väldigt stor makt i det tyska parlamentet. Ja, det är Die Grüne, det är ärkekommunisterna egentligen. Va? Ja, det är kommunisterna. Anna-Lena Baerbock och hennes entourage. Ja. Det är så, och det är likadant alla länder de Grüne. Va? Det finns vissa få undantag, men då är det på personnivå vi pratar. Men det här borde vara en väckarklocka för väldigt många egentligen, va?
Vad ska komma här nästa? Alltså, sätt er in i en situation utifrån de här parametrarna. Läs artikeln, se vad. Det här är en rysare. Vi lägger länken till den. Sen är slutklämmen från Arnsberg, den är ganska bra. Han säger så här, det menar han då makthavare och journalister. De sitter fast i sin gegga av felaktiga grundperspektiv och kan därför inte leverera några lösningar och svar på angelägna samhällsfrågor. Eller lösningar, ja. Att ge inkompetenta politiker och andra makthavare ännu mer makt, det förvärrar problemet. Ja. Grejen är ju den att i min värld så är det på det här viset att han, jag tror inte att han antyder det, för att han uttrycker sig lite kryptiska, vilket var charmigt då, Carl Olof Arnsberg, nämligen att de sitter fast i sin gegga och felaktigt grundperspektiv. Det kan man tolka som att de är för dumma för att förstå att de har fel. Mm. Men det kan ju faktiskt vara så att de är tillräckligt smarta att förstå att folket förstår inte den riktiga sanningen. Alltså grundproblemet. Det är de som borde förstå grundproblemet och därefter ställa krav på sina politiker. Politikerna utnyttjar det faktumet. Så det här är ju ondskefulla människor i min värld. De är inte okunniga. En del är okunniga också. Ofta är de både okunniga och ondskefulla. Men det är liksom, de har inte ett felaktigt grundperspektiv, utan de jobbar efter sitt perspektiv som i deras värld är ett bra perspektiv. Att sko sig själva och att bli populära på de här cocktailpartnerna på EU och diverse andra multinationella sammankomster och goda förmåner. Det är det de lever på överhuvudtaget. Och det är inte, tror jag, vad folket egentligen tycker att det finns ett värde i. Nej, absolut. Nej, men det får bli dagens lunchklubb. Vi hade fler ämnen idag, men det blir för mycket att ta med ett enda program, så vi delar upp det. Vi får se om vi tar det här med FNs degenerering av sin roll. Ja. FN har ingen roll längre än att han är jävlas med folk och hålla på med skitgrejer. Grundtanken med FN var ju att skapa fred på jorden, men det har man lämnat för länge sedan. Men det kan vara fördel med att de just blottar det här, för det kanske får två stycken personer till att vakna, vad det verkligen handlar, så vi kan göra oss av med FN en gång för alla. Ja, absolut. Det vore trevligt. Ja, tycker jag. Då säger vi tack till publiken. Jättefina tittarsiffror som vanligt. Ingenting under 3000 nu med tittare på ett dygn. Så det är ju jätteskoj att ni kikar på det här. Och jag hoppas att vi fortsättningsvis kommer att kunna leverera intressant innehåll. Men det tror jag på. Så att det är bara att fortsätta att kämpa. Ett kort tillägg bara. Ja. Strid. Ni gör det säkert många, va? Även till de hopplösa medmänniskorna i er krets, va? Sprid det här budet. Be dem titta på någon av våra program. Ni gör det varje dag. Det är jättekul. Alltså. Men vi vill gärna att fler folk ska vakna och förstå det här. Och jag har lyckats få en viss spridning i min bekantskapskrets, vilket jag tycker är kul. Som att tänkt att nej, det där är foglighatt och allting. Så det var en vädjan. Liksom, att det vore jättetoppen. Inte för att titta siffrorna i sig själv, utan för att få en majoritet att vakna, fler ringar på vattnet-effekten. Det är mitt önskemål verkligen. Ge inte, mata folk med sitt tillsammans med dem och titta på några program. Och inte bara oss, utan andra alternativmedia, så som exempelvis Frihetsnytt och liknande. Va? Förlåt, inte alternativmedia, fria medier heter det. En sista grej från mig då, det är att som ni kanske har noterat, så är den här reklamen, det här programmet, helt reklamfritt både på YouTube, Rumble och på Swebtube. Så att det här gör vi inte för våran vinning ekonomiskt på något sätt. Det är alltid kul om det är någon som stöttar med en swish, men det är absolut inte därför vi gör det här. Vi får väl se, jag håller den här kanalen reklamfri. Jag får inte visa reklam heller. De tycker att jag vårat innehåll är olika. Gillar det, ja. Nej, jag kan säga att sen jag började för flera år sedan, då, 4 år sedan med den politiska analysen, alltså,
Jag har inte tjänat eller begärt en enda krona. Jag har bara blivit bannad, kan man säga. Va? Men nu finns jag på Svärtjubb och på Rumble. Men det finns faktiskt fantastiska människor som säger så här, jag vill gärna bidra. Har du inte ett swishkonto så kan swisha över till pengar. Då brukar jag bara, eller brukar, jag gör det alltid. Nej, jag vill inte ha pengar. Jag är inte rik, men jag har pengar så jag överlever. Och det räcker för mig. Utan lyssna på vårt budskap och mitt budskap och så vidare. Och för det vidare. Det är den bästa belöningen för mig, va? Tycker ni jag snackar skit, titta på någonting annat. Det är inte konstigare än så för mig. Och bli slutklämmen. Ha det så bra, Öystein, så hörs vi igen. Jag ska se om jag hittar stoppknappen där i den. Så säger vi tjingeling så länge. Ha det bra.